Det har varit tävlingar, det kommer vara det i pauserna, det har varit trubadur och härlig stämning. Nu är matchen också igång. Kan vi få lite hockeyunderhållning? Sarnowska. Här uppe George. George får till i avslutet. Returen åkte ut och det är mål! Tedenby får en gratis chans. Dribblar en gång, sen backhand avslut. Knappt styr fart på den till sist. Nylund, vilken härlig passning, vilket chans och vilket mål! Teckning vunnen, klockrent. Här bak kommer skottet och där kommer målet också! Just nu upprepar man första mötet mellan lagen då det slutade 2-1. Men här är dock ett friläge. Nylund, vilken kylig dragning! Hon är i stekhet, hon gör mål igen. Poäng igen idag och mål såklart, 8:e för säsongen. Janina Nylund. Och det betyder 2-2. Emelie Kruse Johansen. Har med sig spelaren i mitten. Pucken går in också, retur två gånger om på mål! Nu är det 6-5. Målvakt har lämnat. Brynäs får chans, viker in, returen i mål! Där är det 3-3! Dock en domare här som hamnar i vägen. Spelet går vidare. Brynäs kan vända. Bränkle! 50 sekunder kvar när det är Anna Bränkle som sätter Brynäs i ledning för första gången i matchen. Och vilken tidpunkt att göra det! 3 sekunder, men den låses fast vid sargen och det kommer bli borta seger. Efter en väldigt intressant, svängig, underhållande match i Tegera Arena. Det slutar med borta seger.